Många som ringer oss på Quarrow Kiff har frågor som rör när en bindande överenskommelse kan tänkas ha kommit till stånd. Det kan röra frågor om huruvida en diskussion mellan en potentiell köpare om en beställning av en tavla faktiskt kan tolkas som en beställning, ett avtal om köp av den här tavlan. Eller om diskussionen med en producent vad gäller en viss formgivning, eventuellt utmynnande avtal eller bara var just diskussioner. Det som är vanligt är att man påbörjar ett visst arbete, gör vissa efterforskningar. Man kanske ber om materialprover, kollar upp lite offerter eller potentiella leverantörers villkor innan man har diskuterat de ekonomiska villkoren med den som eventuellt kommer att lägga en beställning. Var gränsen går för hur mycket det är okej eller acceptabelt att göra, hur mycket arbete man ska lägga ner innan man har en färdig beställning. Den gränsen är lite flytande. Men jag vågar påstå att inom vår sektor, inom just konst- och formgivningssektorn, så är det väldigt vanligt att för mycket arbete läggs ner innan man har säkerställt att man har just en beställning av ett köp eller beställning av ett uppdrag. Konstnären eller formgivaren kan då finna sig själv i en situation där man själv eventuellt har förpliktigat sig gentemot underleverantörer, kanske försäljare av material. Förpliktelser som innebär åtaganden, finansiella åtaganden, utan att för den sakens skull ha garanterat att pengarna kommer in från den som man trodde har lagt beställningen. Att i de här situationerna ha klart för sig vad det är som krävs för att ett bindande avtal, en bindande överenskommelse, ska komma till stånd kan hjälpa uppdragstagaren, konstnären i vårt fall, att säkerställa att man inte gör för mycket arbete innan man har en garanterad överenskommelse med beställare. För att en bindande överenskommelse ska anses ha slutits så krävs det som regel att två villkor uppfylls. Det ska finnas ett anbud från anbudsgivaren och en accept från den som har tagit emot anbudet. Anbudet ska innehålla en tydlig beställning eller förfrågan i motsats till en vag utfästelse. Och accepten, det vill säga svaret, ska motsvara det som anbudsgivaren frågar om. Det kan handla om en förfrågan om att köpa eller beställa något. Och då ett svar som godtar beställningen att köpa något på samma villkor. Det här är det som kallas den svenska avtalsmodellen. En definition av vad avtal är, som många kan känna igen sig i, det är att ett avtal motsvarar en ömsesidigt bindande överenskommelse om utbyte av prestationer mellan två eller flera parter. Prestationerna kan vara tid, pengar eller arbetsinsats.